Välkomna till ett nytt program här i Kanal 12 med rubriken Närproducerat. Kjell? Ja, det där var gott. Vet du vad det är då? Nej, Bola, det vet jag faktiskt inte. Vi tar ju alldeles för givet att ni vet vad skrämjöl är. Men det har vi också förstått i samband med att vi träffar er här hos oss på terrassen. Att alla förstår inte det, utan det är ju rostat havremjöl. Mm, man rostar kärnan så man inte tar med hela grejen. Allt ihop. Ja. Bakning, bröd. Ja, det är så oerhört gott. Och det har ju hänt väldigt mycket den sista tiden vad det gäller vårt intresse för bröd. Ja. Vi ska nu inte upphålla oss kanske enbart kring den här surdegsbagartrenden. Nej, men det blir ju lite lulligt. Man skaffar ett hotell, det nästan sen går ut med en hund. Man liksom matar och grejer och håller på. Det är klart, det kanske ligger i tiden. Det kanske är så att folk är så fruktansvärt ensamma. Så det skaffas en surdeg. Men istället för att ha hund och träffa folk så har man nu en surdeg som man går till dagis med. För då kan du också säga så här, hej på dig du, det är surdeg. Och det hör man själv, det protesterar ju inte, det är perfekt. Ja, det är möjligt att det kan vara så, men bakning i sig är alltid också ett litet avkopplande moment, tycker jag. Och det vet jag att vi bägge har som minnen från mormor, farmor etc. Mm. Den där bakningen i köket, den där doften. Mm, framförallt doften. Och det nybakta brödet. Ja, härligt. Jag ska inte bli 10 år och stå i farsans bageri nu, men jag tänkte faktiskt med inspiration av den tiden bjuda på en tekaka. Mm. Det var en av hans specialiteter. Men nu har vi gjort den på med lite skrädmjöl och vi kommer att ha i lite honung och vi har gjort den på rapsolja istället, degen. Mm. Och jag har försatt degen, så den börjar precis nu bli dags att bearbeta. Mm. Vi tänker också prata brödrester. Ja, brödrester. Vi sparar alltså otroligt mycket bröd hemma. Och det slängs alldeles för mycket bröd. Alla människor sparar brödkanter och de sparar tills det inte blir någonting mer. Då slänger det istället. Vi ska göra en brödpudding av resterna så vi får en god isär. Men ändå får vi väl också säga att det här surdegsbakande som har kommit i Värmland med det samarbete som Värmlandsbagarna nu har. Det här nya Värmlandsbrödet som är på en speciell mjölblandning och från Björkaholm och Stöpafors. Är intressant med det här Värmlandsgillet på brödet. Mm. Så ni ska få följa med ut och träffa de senast tillkomna surdegsbagarna i Nösundets station uppe i Storfors. Nu är vi i Nösundet, 1,5 mil norr om Kristinehamn. Och vad gör ni här för någonting? Just nu så har vi invigt vårt vedugnsbageri, vårt café och vår butik. Och i förlängningen, målsättningen är att skapa Nösundet station, värdshus och vedugnsbageri. Och just nu i bageriet så har ni en specialitet på bröd. Kan du berätta lite, hur går det till när ni bakar det här brödet? Ja, just nu så har vi fått en flygande start får man väl säga. Vi bakar 4 dagar i veckan. Vi bakar och levererar ner till Kristinehamn till 3 ställen just nu. Och sen så har vi försäljning på plats också naturligtvis. Vi håller på att prova ut ett sortiment. Vi är inte riktigt klara med det än. Men just nu så finns det då värmländskt trekornsbröd som vi faktiskt är 6 stycken bagerier i Värmland som bakar. Sen har vi ett ljust bondbröd, vi har ett frukt- och nötbröd, vi har ett havrebröd, ett nytt havrebröd med rostade, skållade havregryn och lite honung från trakten. Och vi jobbar på att utveckla sortimentet så att det ska finnas någonting för alla. Hur viktigt tycker du att det är med närproducerade råvaror? Ja, för oss är ju det grundtanken i hela konceptet. Vi har ju valt att arbeta med värmländska miljömärkta produkter så långt det är möjligt. Vi tycker dels att det goda samarbetet mellan oss små mathantverkare och producenter är viktigt. Annars skulle inte vi överleva här på landsbygden. Dessutom är det ett roligt nätverkande och vi har träffat jättemycket trevliga människor med fantastiska produkter. Så att det är en spännande fortsättning tror vi. Du berättade lite innan här om profileringar mot delikatessbutikerna. Kan du berätta lite för tittarna här, vad är det för något spännande? Mm. Vi har ju som sagt invigt vår verksamhet bara för ett par veckor sedan. Så det här är precis i startgroparna. Men vi har nu 3 ställen i Kristinehamn som har visat sig intresserade. Och där försöker vi då
för att få folk att förstå att det här goda samarbetet är viktigt. Att vi försöker profilera ett bröd till de olika beställarna. Så till exempel så har vi då en ny delikatessbutik som säljer oliver. Och där håller vi nu på att skapa ett olivbröd till dem. Och ja, det verkar jättepositivt. Och sen bakom dig här har vi en jättestor ugn. Kan du berätta lite, vad är detta för någon skapelse? Ja, är den inte fantastisk? Det här är smycket och hjärtat i hela vår verksamhet. Den här fantastiska ugnen väger 8 ton. Den är murad på plats av John Fisher mureri som har murat en del andra ugnar här i Värmland och på lite olika ställen i Sverige. Det är en tvåvåningsugn eldad med ved. Vi eldar ugnen bakifrån. Vi tar alltså aldrig in veden i bageriet. Det är ganska behändigt och bekväm hantering. Så vi eldar mellan 50 och 60 kilo varje dag för att kunna baka dagen efter. Då. Vad kan man förvänta sig som besökare då när man kommer hit? Ja, vi har ju slagit ut lite väggar och målat om och fräschat upp alltihopa. Och en av sakerna som vi har gjort är att öppna en ny entrédörr. Och när man kommer in genom den entrédörren så har vi valt att sätta ett glasat parti då in till bageriet därför att man som gäst ska kunna se vad vi håller på med här. Och det har visat sig väldigt uppskattat. Framtiden, hur ser du på den? Alltså vi ser ljust på framtiden. Just nu så jobbar vi jättemycket. Men vi har fått otroligt mycket uppmuntran och förfrågningar. Och vi ser ju att folk börjar hitta hit. Så att vi ser mycket ljus på framtiden. Ja. Måste så slå slag för den här fantastiska chokladtårtan också. Vad har du för någon hemlig ingrediens? Ja, god choklad. God, riktig choklad. Det är det som är hemligheten. Inte någon blockvariant från någon stor marknad, utan riktig god choklad. Det är hela hemligheten. En liten KitchenAid har ni väl allihopa hemma i köket eller en liten köksmaskin. Degen ska inte vara för hård. Det vill säga att den kallas för vek. Och sen ska vi nu dela upp den här. Den här delklumpen väger 1,6 kilo. Och om vi nu ska göra 16 bitar, då är det frågan om någon är snabb i matematiken och kan konstatera att det blir 80 gram per tekaka. Och en våg är bra. Och har man gjort det förut så 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Och sen gäller det nu att riva ihop de här små klumparna till runda bullar så att ni får ett litet tryck i degen. Och det är också en del av jäsprocessen. Samla ihop den här lilla degbullen in i handen, tryck med hand precis vid tumfästet. Och sen så släpper ni trycket och låter det bli som en liten kupa i handen. Och sen lite doftmjöl på. Så ska vi låta dem där få ligga och precis vila till sig innan vi ska kavla ut det. Så det tar några minuter. Hur går det, Bola? Oj då, Kjell, nu syns det att jag har varit i mjölboden. Det ser ut som frassig i tårtan, tycker jag. Ja, jag rev ihop de där bullarna så får de ligga och vila någon liten sådär. Så att de jämt får en liten ny jäsning. Och sen ska vi kavla ut de där tekakorna. Ja. Pinnkavla ska vi göra. Pinnkavla, ja. Du, jag tar fram lite bröd här som har egentligen gjort sitt. Och så skär vi det i fyrkanter. Börjar du med det, du? Vill du ha hjälp alltså? Ja. Vi ska alltså tärna ner brödet. Tärna ner det här, för nu ska vi göra en brödpudding. Så ska jag ta lite smör, en liten trevlig panna, eller ni kan ta en vanlig ugnsfast form som ni smörjer rejält. Och det är ju viktigt det där, tycker jag, när man får, och det blir små brödrester, att vad man kan göra är egentligen skära isär dem direkt och ha en liten plåt stående på något torrt ställe, eller en liten form. Så gör det ingenting att det torkar, oavsett du gör lite brödkrutonger eller om du i det här fallet nu gör en brödpudding, eller om du sen river det till skorpströ. Ja. Nu har jag gjort så att jag smörjt den här formen. Då ska man ha 2 ägg. Här har vi blandat lite baguette. Och här är en liten rågbrödsflisa som jag vet är bakad med också lite frukt. Mm. Sen tar jag 3,5 deciliter mjölk och 1,5 deciliter grädde. Som jag häller i så där. Tar lite härligt vaniljsocker. Jag kan ta så där. Lagom till en halv. Du, ska jag stoppa matcher i brödresterna? Du kan stoppa i brödresterna. Lite. Vi varvar lite då så vi har med lite. Nej, vi kör ner alltihopa. Du kan ta lite russin också. Ja, jag kan ta russin också. Och så ska vi vispa ihop detta.
Och du, socker måste med. Solrosfrön. Ja visst, och jag måste ha med socker, en halv deciliter. Nu, det ska bli sött och gott. Och jag har gjort den här lilla, vad ska vi kalla det för, mjölkäggstanningsliknande. Ja, det är väl precis vad det är, så det blir inte kallat något annat. Nej, så häller den på det. Den här får du stå i cirka 20 minuter kanske och svälla innan vi kör den i ugnen. Sen tar jag på lite limezest och det är bara det gröna på. Jag låter honom försiktig där så att ni inte får med för mycket av det där vita. Lime tycker jag. Och doften som kommer nu. Underbart härligt. Nästan lika bra som bröddoften i sig. Ja. Så det är bara lite, det är egentligen bara en aning man har där. Så. Det var väl inte så svårt. Kan dötta ner. Jag tänkte nästan fråga, tog vi tiden? Så, och så försöker man få ner bröd. Det får ju stå och svälla nu en stund så ska vi se att det kommer att göra underverk. Så, så där. Innan man kör det i ugnen som vi kör i ungefär 40 minuter. Ja, inte riktigt. Det blir lite för länge. Jag tror att ta 175 grader, cirka 20 minuter. Ta den för länge så blir det ju inte, då blir det inte så kletigt och gott. Ja. Nu tar jag min brödpudding och går till ugnen. Ja. Okej, då smyger jag in till bageriet, den lilla för dagen improviserade. Ska vi se hur degen har tagit sig. Degen hade jäst upp fint här, men då ska vi trycka till den lite grann innan vi börjar kavlingen. Så där. Och sen har jag gjort med en liten bagarpinne utav ett kvastskaft. Det går ju naturligtvis om man har en kavel med lös pinne, så går det naturligtvis också. Jag vänder dem upp och ner när jag börjar första kavlingen. Och sen så vänder jag dem en gång till. Och sen kan man ju då fundera på om man ska göra dem runda. Men jag får få ett försök till på mig. Krossar dem. Lägger dem in till varandra. Kaveln försiktigt. Vänder en gång. Och en gång till. Sen så naggar vi tekakorna igenom. Och har ni ingen sån här rullnagg så kan man ju använda gaffel där hemma. De där tekakorna får nu stå och jäsa, men det är det här som är bekymret hemma med hemmabakning. Att underjäst hembakt bröd kan nästan säga hur mycket som helst om. Och då är det klart att hur gör man då när man ska jäsa brödet hemma? Dels är ju temperaturen 26-28 grader. Ett fuktigt rum är ju bättre. Trixet att om ni har en liten dubbelugn hemma, att ni stoppar i hett vatten i ett litet långpanna och stoppar in grejerna ovanför, det jäser bättre. Men ge det tid. Oftast vill jag påstå att de jästider som är på mjölpåsarna, de är för korta. Så att var tålmodig och invänta. Och det är inte det att det är jobbigt, utan gå och sätt dig framför tvn och sen så kan ni steka dem senare under kvällen. Blir det bra? Kjell? Ja. Jädrar som han sa. Jädrar. Sa vi förra gången. Ja, har vad ska vi säga nu då? Gäst hos verkligheten. Ja, precis. Ja, en liten laboration. Skrämjöl, det är lite vanskligt det när man byter. Det är också bakat på ekologisk mjöl. Mm. Så att ja, lite mer uppgäst skulle jag vilja haft dem och... Men du, det är precis doften finns ju med skrämjölsdoften. Oj, de var varma. Ja, vad gott. Tekakor med skrämjöl, honung och rapsolja istället för smöret. Rapsoljan från Segmo. Mm. Vi ska strax smaka dem med lite färskt eller med lite smör. Du vet att det där smöret rinner. Jag vet hur det är, för mamma köpte ju oftast tekakor när det var lite fest. Ja. Annars var det ju aldrig något köpebröd hemma. Aldrig någon gång. Utan det var bakat bröd. Och enda gången som vi köpte bröd, det var när vi var uppe i Norge, för då fick vi tag på norske bröd. Ja, och för min del var det ju högtid på sommaren när farsan hade semester. Då fick man HV-limpa som hette på den tiden, Skogaholmslimpa, sirapslimpa, du vet. Ja, ja. Annars så var det brödet som kom ifrån bageriet. Hörrni, vi ska låta den där svana bara en liten stund, så ska vi provsmaka dem. Jag ska ta och gå ut i djungeln och titta efter din pudding. Ja, gör det. Har du sett vilken fin struktur det är? Det liksom blir som... Ja, vad ska vi säga? Någon som har skurit med kniv så här. Ja, vi påstår också att solrosfröna kom till sig rätt. Ja, verkligen. Det blir snyggt. Kanske att det inte var riktigt överens om det. Nej, men det ser bra ut. Nu hade vi haft innan den här ungefär 25 minuter. Det kan gå ungefär det. Lite grann till kan ha. Eller om... Och det här är ju också så som... Jag tycker du var lite för snabb nu nämligen. För du vet med den här äggstarna. Det är gott att de får sätta sig lite när de kommer ut. Jo, det är det. Men vem har tid att vänta? Bakning, det är någonting som är grundläggande. Mm. Och det är någonstans också någonting vi uppmanar er att äntligen göra hemma. Pizzabakningen. Mm. Att göra en pizzadeg på torsdag kväll, stoppa in den i kylen. Så är den klar på fredag kväll när ni ska baka pizzan tillsammans.
busenkelt. Mm. Och som sagt, vad hushållsmaskiner vet vi att de flesta har, för det finns det statistik på. Så plocka fram den ur köksvrån och använd den. Och använd köket, inte bara bygg ett kök, utan använd det, det också. Det är ju också en fundering vi har. Men som sagt, vad just den där stunden och att göra det tillsammans ger också lite ro för själen. Så att bakning är inte svårt. Nej. Tidsfaktorerna kan ju vara lite avskrämmande när det gäller just den här tidsanna vi lever i. Allting ska gå busfort. Mm. Men det är klart, bake-off går snabbare. Ja. Men skillnaden är enorm. Och kan ni göra en efterrätt snabbare än vi gjorde? Ja, det är möjligtvis som en trappig glasspaket. Kanske. Men det är gott med glass till detta också. Prova gärna bakning. Ni har sommaren framför er. Och någon stund tror vi nog att ni ska hitta surdeg eller tekakor eller annat bröd. Mm. Ni väljer själva. Vi ses om en månad igen. Då kommer vi att prata sommar, fest. Sol och fest. Och, ja, allt drömmar, som, ja, förhoppningar och allt vad det kan bli. Kjell, jag tror det är dags igen att pröva våran tekaka nu. Nu tar vi den. Och medan vi tuggar på den så säger vi hej då. Så ses vi imorgon. Hej då.